Här står min samling av plantor till min lilla trädgård. De har dragits upp både inomhus under vintern och i växthus under våren. Och nu har de stått här ute vid berget en tid för att vänja sig vid utomhusklimatet. Idag vill jag visa fyra sorter som jag gillar lite extra för att de är så fina tillsammans med andra växter. I mina trädgårdar försöker jag blanda upp grönsaker med blommor eller extra färgstarka grönsaker som bryter av mot allt det gröna. Jag brukar odla extra mycket av ett gäng växter som kan användas på olika platser och tacksamt piffa upp både högt och lågt. I det här tråget odlar jag en växt som heter bronsfänkål. Bladverket är flikigt, precis som annan fänkål. Men bronsfänkål är bronsfärgad. Bladverket är så vackert, med dilliga vippor och samlingen av blommor knalligt gulgröna. Blad och blommor och frön kan ätas. Rosenskära är en av mina favoriter bland sommarblommorna och är super att odla tillsammans med grönsaker och blommor. Bladverket påminner också om dill, fast det är kraftigare. Blommorna är ofta i knalliga färger som rosa och vit. Men jag gillar särskilt sorterna i bleka gula toner. Rosenskära är inte en ätlig växt. Här har jag sått en låg luktärt. Många vet inte om att det finns låga sorter, men det är verkligen något som jag vill tipsa om. Det här är en låg sort som blommar i blått, men det finns också andra färger. Låg luktärt är suverän, lite som en marktäckare och kantväxt och en växt som fyller ut mellan andra växter. Gärna som sällskap till grönsakerna. En av mina favoritkombinationer är låg luktärt tillsammans med sparris. Och luktärt odlas också bara för ögat. Vi äter den inte. Det är också oerhört snyggt att odla grönsaker som sällskap till blommorna. Och en av mina favoriter till det är mangold. Det här är en sort som har olika färger på skälkarna. Med sina vackra blad och skälkar i smashing färger så fyller den ut fint mellan blommorna och ger ögat något annat att vila på än avancerade blomster för en liten stund. Och mangold är förstås en grönsak som du kan äta.